Nej, hjulet vände sig. Hjulet är vänt! Hjulet! Nu är det jul igen. Ni måste skjuta tillbaka den, sen drar den lite bit så hjulen hinner vända sig om innan ni börjar. Men det är tillbaka. Det är platt. Det kan blåsa. Halleluja då. Testa och rulla den bara om det kan. Den ändå ska vara still. Kan du inte bara stå här och rulla den? Kan du inte gå till sidan? Jag kan försöka. Ja, det blir intressant. Kan vi inte fixera det? Steve, take. Duct tape! Okej. Duct tape! Duct tape!